Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått till kvällens nionde lopp. Utifrån startar nummer 6 Lady Verona snabbt till ledningen. Fram på utsidan 7 Duila Dej i rygg på ledaren. Storfavoriten 1 Melby Akleja. Galopp i starten 12 Joanna. Galopp för 5 Speed Date. Galopp i kö nu nummer 9 Slim. I ledningen 6 Lady Verona som följs av 1 Melby Akleja. Där bakom i tredje invändigt 3 Borga Dulci. Diskvalificerad nummer 9 Slim Stefan Söderqvist. Nummer 7 Duila Dej har gått ner i fjärde invändigt 500 meter 18,6. Först i andra spår nummer 4 Chattanooga Ås där bakom 11 Diva Hönes i andra spår. Tredje utvändigt för 10 Yes I Will. Fram som fjärde i andra spår efter markförlust inledningsvis nummer 5 Speed Date. Sist på innen 8 Come True, allra sist i fältet nummer 12 Joanna. I ledningen nummer 6 Lady Verona som är på väg upp för 1000 meters passeringen. Varvet passeras där på kilometertiden 18,1. Utvändigt ledaren nummer 4 Chattanooga Ås i rygg på ledaren 1 Melby Akleja, andra utvändigt 11 Diva Hönes, tredje invändigt 3 Borga Dulci. Tredje utvändigt 10 Yes I Will, fjärde utvändigt 4 Speed Date, femte utvändigt 12 Joanna. Invändigt har vi som tredje nummer 3 Borga Dulci där bakom på innerspår 7 Duila Dej, 8 Come True. Ut på den sista bortre med nummer 6 Lady Verona i ledningen som strax passerar 1500 meter, gör det på kilometertiden 17,4. Leder följd i rygget av 1 Melby Akleja. Den stora spelfavoriten. Så går de in i slutsvängen med nummer 6 Lady Verona i täten följd av 1 Melby Akleja. Mindre än 400 meter kvar. Attack i tredje spår från 10 Yes I Will. Utvändigt ledaren 4 Chattanooga Ås. Det är nummer 6 Lady Verona som leder vid upploppets början. Där bakom följer 1 Melby Akleja som nu har fått lucka i andra spår. 1 Melby Akleja går i närkamp med 6 Lady Verona. De kommer också både invändigt och utvändigt längst ut 7, 12 Joanna. Men det är nummer 1 Melby Akleja som har fullständig kontroll här tillsammans med Björn Goop. Melby Akleja. Diskvalificerad nummer 6 Lady Verona. Resultatlopp 9, V3-1, storlopp. Här segrade nummer 1 Melby Akleja och Björn Goop. Före 12 Joanna, Peter Untersteiner och 3 Borga Dulci, Bo Falsig. Ordningsföljd 1, 12, 3. Segrande Melby Akleja är uppförd utav Melby Gård AB Malmö som också äger, tränar och kör, gör Björn Goop. Som hälsar välkommen fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Björn Goop kommer upp efter att ha vunnit med Melby Aklea. Infriar det stora favoritskapet, spelad för 15 för 10. Om det inte var så att oddstavlan ändrades 100 meter före mål, det tror jag inte de gjorde. Gratulerar Björn. Tackar. Är det inte lite orättvist av spelarna att tro sig stenhårt på en relativt orutinerad häst? Ja, men hon ser väl, tyckte inte så mycket på oddsindikatorn själv. Men det är klart att det är lite vågat kanske att tycka ner en sån orutinerad häst i så lågt odds. Hur mycket hade du i bakhuvudet om de galopperade 100 kvar senast? Att du liksom ville hålla i bra på bettet sista biten också? Ja, en hel del. Jag körde mest på säkerhet i stort sett hela loppet. Även från start och till slut. Så att, men det funkar bra. Hur kommer det sig att hon är osäker? Ja, hon är normalt sett väldigt säker, men nu gjorde hon en sån där grej helt omotiverat och det, jag tror inte hon själv förstod riktigt vad hon gjorde. Ville du, om du hade du kunnat svara ledningen inledningsvis? Kanske om jag hade laddat riktigt så hårt som jag gjorde från springs på förra gången, men jag tyckte det var en bra rygg och hon är ju bara 3 år och ja, tänkte att det kan vara köra lite snällt också. Du var nöjd med hästen överlag? Ja, hon var jättefin och hon var inte så farligt trött utan det gick bra. Du har kört flera andra intressanta hästar, Broadway Lakes bland annat. Hur tyckte du om han gjorde ett lopp? Han gjorde bra lopp. Han var lite pigg när jag prövade för ledningen. Och, ja, sen fick jag överta ledningen och vi körde på ett jämnt tempo. Det var tappert av honom att hålla så bra som han gjorde. Och i dubbelloppen, Can't Be Seduced och Valeria Ivan? Can't Be Seduced har stått över en del och hon behövde nog loppet. Hon var lite seg och trög så att hon är säkerligen bättre med det där loppet. Och Valeria Ivan, ja, han kämpade ju tappert och var ju så nära. Jag trodde nog att jag skulle kunna utmana Fredrik, men hans häst var fantastiskt bra. En bra kväll så här långt, eller? Jättebra. Grattis. Tack. Björn Goop, han laddar upp inför kommande derbyt. Han kör ju Lovelock på söndag. Då det avgörs på Jägersro travbana. Han vinner lopp 9 med Melby Aklea. Segrifiering lopp 9 V31. Här kommer Melby Aklea, tränad och körd av Björn Goop.